Ja, vad gör man då? Jag kollar på Kalanka. Det är ju stående. Ja, klockan tre då är det samling i soffan med lite glögg och pepparkakor och så i vart fall. Mm. Ja, det är exakt samma sak. Lite ost. Mm. Det mandlar och russin och sen är det Kalle Anka en timme. Ja, nu för tiden får man ju äta drickande med alkohol i också, glöggen. Man har blivit så gammal. Ja, om du är oseriös. Du får inte göra det. Nej, det får inte göra. Min kropp är mitt tempel. Ja, precis. Det är viktigt. Viktigt att vi har den. Ja, vad är det mer då? Julskinkan är ju stående. Men den ja, sen är väl julbord efter det. Ja. Då är det julskinka, ja. Köttbullar, prinskorv, Janssons. Janssons, ja. Sill, olika sorter. Mm. Lite inlagd, senapsill kanske. Matjesill, skärgårdssill, inlagd sill. Dagen innan där, att ni gör julskinkan och brödet och så innan, dagen innan. Eller gör ni det samma dag på julen? Alltså någon gång kan man ju vara. Farmor brukar sköta det där. Ja. Vi står dagen innan, det är tradition. Ja. Lägger in sillen. Ja, det är fint. Ja, med sillen och skinkan och brödet. Och vi brukar köpa sånt där knäckebröd, vitt sånt där. Riktigt supervitt knäckebröd liksom. Julbröd? Ja. Julvurst då? Vurst? Julvurst? Vadå julvurst? Nej, vad fan? Julbröd? Det är från Danderyd. Julvurt. Alltså? Julvurt heter det. Köp julvurt i år, det är magiskt. Julvurst. Ja, vad är det med? Ja, fan, lite olika sorters lax brukar vi ha i alla fall. Ja, lite gravad. Det brukar vara lite vilt och typ lite ren och älg brukar vara. Mm. Ja, älg har inte vi, men det verkar ju gott. Revbensspjäll. Mm. Mycket plock. Ja. Mycket plockprylar alltså. Jävligt. Mycket godis, olika sorter. Knäck. Hemmagjorda köttbullar. Ja, ja. Rödbetssallad. Ja, rödbetssallad, ja, den är fin. Den är fin. Det är riktigt fint. Ja. Ja. Ja, sen brukar vi dela ut, och nu är det inte så många yngre hos oss då. Mm. Så vi har ingen tomte nu för tiden. Nej. Vi kör mer än, det är väl lite sådär att det går runt, lite lotteri. Vi är fortfarande tomte, det är viktigt. Aha, ja. Mm. Med skägg och allt. Ja, det finns ju bara en tomte. Ja. Han har skägg. Ja, han har skägg. Det är sant. Ja, men, sen, och vad händer sen då? Svensson Svensson. Ja, om man tur så får man en viska av farsan. Ja, då ska man ha flytt alltså. Då ska man vara snäll. Sen nej, är det bara att gå och lägga sig. Ja, och sen brukar vi runda av. Eller? Ja. Nu har någon julklappsuppdelning också. Ja, och den också. Mm. Så vi spelar alltid innebandy på jul. Det är inte ni eller? Nej. Det gör vi som tradition. Att efter Kalle Anka så går vi ut och spelar bandy. På gatan liksom? Ja, med kusiner. Ställer upp mål och om det kommer bil så får man flytta. Är ni, någon massa, är ni ungdomar alltså? Ja. Yngre liksom? Ja. Allt från så gamla ni är till... Hur menar du då? Vadå gammal? 40. Oj. Nej, men det... Den kom som ett slag i ansiktet där alltså. Nej, men den äldsta är väl 25 kanske. Till, ner till 15. Mm. Kör vi. Det är tradition. Mm. Vad finns det mer? Ja, man kör vi bara umgås va? Mm. Så det är väl internationellt känns som. Ja. Med familj och... Umgås med familj och vänner. Mm. Ja.